var det? Det, va? Vad var det där? Det var någonting som hände. Vad tänkte jag skulle säga? Nej, men kolla där. Nej, den är inte. Men. Men. Okej. Jaha. Aj, vänta nu. Jag är lite sugen på att balansera. Men jag kommer ramla och dö. Ska testa. Det kommer att gå. Vänta, är det kväll redan? Måste jag ta hit? Det här känns lite såhär fet att åka hissen istället för klätter. Wow. Fast det var ganska... Det hade inte tagit ett antal timmar. Ooh, I want to climb that. Enjoying myself. And the employees are all clear of the building now. If anything happens to her, Dogen, he'll go berserk, I'm sure. We've had this discussion once already. What discussion? Okay, yeah, when? No, I didn't tell you. 2 years ago, he came here after you were taken. Made quite an impression. No, he didn't tell me. Runners look after their own. Hey! Nu är jag med. Oh! All good. I know what I'm doing. Kinda.
Jaha, man ska leka sån här rysk YouTube. Idiot. Oh god. Oh! Ah. Jaha. Kan jag gå upp? Måste jag... Åh gud, alltså jag, när jag ser på såna här YouTube-videor med de här jävla idioterna i Ryssland. Nej! Så börjar mina händer, som jag sa, när jag ser såna här YouTube-filmer när de klättrar upp på kranar och sånt, då börjar mina typ fötter och händer svettas på riktigt. Det vart samma känsla nu. Dice, fuck you. Okej. Nu går vi tyst och fint. Jag vet inte ens högst upp. Det var fast... Oh god damn it! Så jag... Det var inte ens någon mening att jag skulle... upp till kyrkan, jag skulle helt enkelt bara... Not at all. Where's the damper tuner thing? It should be right in front of you. That? Why didn't you just say that it's a crazy huge pendulum? Because things should be called by their proper names. Now, you need to dislodge it. There should be three support clamps for you to deactivate. Det här är ingen bra idé. Det här är en väldigt usel idé.
Jag behöver en väg ut sen också. På något jävla sätt. Oh shit, what the fan? Escape building! Oh god. That thing tore through the entire building. I didn't... As intended. It'll be some time before a Nazi recovers from that. If ever. You've got the employees out, Faith. She obviously cares for others, Noah. A charming character flaw we both share. Occasionally. Oh, Faith, enjoy the view, but don't stick around. I expect Kruger Cypher sending people to investigate this little accident as we speak. Wait, what? Vänta, det, what? No, wait! Det var inte någonting som jag hade planerat. Gud. Okej, okay, så jag ska uppenbarligen inte bara kasta mig ut. Okej, vi försöker. Tore through the entire building. I didn't. As intended. It'll be some time before Nazi recovers from that. If ever. Good, you got the employees out, Faith. She obviously cares for others, Noah. A charming character flaw we both share. Occasionally. Faith, enjoy the view, but don't stick around. I expect Kruger Sector sending people to investigate this little accident as we speak. Inte så där, tror jag de menar. Det är typ att man inte får börja om långt. Att spelet är nog ganska snällt med. Nej. Jag slant med fingret. Väggen börjar störa mig lite nu. Men jag ska bara...